Titanskärbrädorna som dyker upp i flödena överallt. Hur bra är de egentligen? Ja, jag har gjort lite genomgång. För dig som inte orkar kolla på den här videon så är slutsatsen så här. Vi blir tokblåsta av Kina. För dig som har lite mer tålamod, häng med på en liten genomgång av vad som är en bra skärbräda och varför du inte ska köpa de här titanskärbrädorna. När du är klar med den här videon, om du inte har något bättre för dig, så kolla in min nya kanal. Jag vet inte. Kände att jag behövde göra någonting nytt. Det är kul med lite omväxling och jag tycker att det är så här fascinerande med alla så här roliga, spännande klipp som dyker upp i ens flöde och så där. Och så har jag funderat lite på hur man ska kunna göra det på svenska på något kul sätt. Så att jag, under en månads tid, så bara för att ha något annat att göra ibland, så har jag dragit igång en kanal som heter Clips Captain. Det är lite halvcringeigt och det är bara för att jag ska ha roligt. Det är inte svårare än så. Jag lägger en länk dit i beskrivningen här inunder. Gå jättegärna in och kika och kommentera. Och följ, jag tycker bara att det är roligt. Du har ju garanterat sett de här titanskärbrädorna. De kommer ju i annonser i princip överallt. Det finns ett gäng återförsäljare i Sverige som är specialiserade på de här. Du kan förstås beställa dem från Amazon och massa andra sidor också. Vad de utlovar är att du har en antibakteriell yta som är lätt att hålla rent. Och att de ska vara bra för kniven. Ett av exemplen jag har tittat på är Dala Titan. Den påstår sig vara designad i Sverige. Vilket känns lite konstigt, för bilden är ju från AliExpress. Men det kan ju faktiskt vara så att alla skärbrädor vi säljer är ursprungligen designade i Sverige. Jag tror inte det, men ja. Priset för en sån här Dala Titan skärbräda är 699 kronor, men då får man en till på köpet. Om du beställer exakt samma från AliExpress, då kostar den lite drygt $2 styck. Det är ju ett påslag som heter duga. De säger också att den ska bevara knivens skärpa och förlänga dess livslängd. Jag har mejlat dem lite frågor om hur det här exakt går till och de har inte svarat. Det här är genomgående lite samma grej, att så fort jag har mejlat en återförsäljare så är de väldigt dåliga på att svara. Fast de stoltserar med att de har en väldigt bra och aktiv kundtjänst och man är alltid välkommen att höra av sig till dem. Jag använder många skärbrädor utav trä. Jag har ett gäng olika varianter. Det här är den som jag använder till dagligdags. Det här är någon Sassenhausbräda av jag vet inte vad för trä. Men den här har jag haft i ett antal år. Man kan se på den att den har liksom, ja, den är lite raspig på ytan så här, va. Men så mycket mer blir det inte. Den här är hård, men den är inte hårdare än vad knivsäggen är. Den här är alltså snäll för kniven. Generellt så är ju trä bra för knivarna. Därför att trä är mjukare än kniven. Träet flyttar så att säga på sig när man skär i det. Och man brukar ibland säga så att ja, men träet är levande och det drar ihop sig igen och så här. Men vad det, hur det funkar, det är ju liksom att träet återtar i sin ursprungliga form. Om man har skurit i det och du har fått liksom en snittyta, då går ju träet ihop igen. Fibrerna går ihop. Hur pass antibakteriellt trä är, det vet jag inte. Men jag vet att det är lätt att göra rent en träskärbräda. Och det måste ju ändå vara det viktigaste. Det enklaste man kan göra, det är att man tar varmt vatten. Inte kokhett, för det torkar ut träet. Men varmt vatten och lite diskmedel. Och så handdiskar man den. Man ska inte köra en träskärbräda i diskmaskinen. Men det tror jag alla är medvetna om. Jag pratade förut med en fiskhandlare som hade såna här, alltså såna här jädra block till träskärbrädor. Som de hade haft i... Jag vet inte hur länge, men säkert generationer. Och de brukade berätta att de saltade in sina skärbrädor. De fuktade skärbrädorna, så hade de på ett tunt lager med salt. Och sen så gick de på lite med rotborste. Och så lät de den ligga typ en halvtimme, en timme någonting. Och vad saltet då gör, det är att det dödar bakterier. Och det skapar en antibakteriell miljö. Inga bakterier gillar att leva när det är en hög salthalt. Inget gillar att leva när det är för hög salthalt. Sen sköljer man av skärbrädan och tada! Det sägs också att man kan desinficera träskärbrädan med ättiksprit. Det har jag aldrig provat. Det känns som att den kommer att liksom dofta ättiksprit sen. Det är jag inte så pigg på. Men ja, det är en av metoderna som används i alla fall. Och grejen är ju också den att om träskärbrädan börjar se för risig ut. Då kan man ju alltid hyvla ner den lite om den är tjock. Eller så bara slipar man av den med typ ett sandpapper eller någonting. Och så får du fram en ny och fräsch yta. Jag har en skärbräda som jag glömde ute under ett år. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Det skäms oerhört. Om ni vill se mig restaurera den, skriv en kommentar. Så kan vi gå igenom hur man gör för att liksom återställa skärbrädan till sin ursprungliga fantastiskt fina form. Det som också är viktigt för att hålla en träskärbräda fräsch och... Eftersom att det är trä och den tappar fuktighet, det är att olja in den ofta. Det enklaste är att använda en vanlig matolja, typ så här rapsolja eller någon annan neutral olja. Inte olivolja då, för då kommer det att smaka oliv och så här. Eller så använder du en linfröolja eller en paraffinolja om de är livsmedelsgodkända. Det här är ju viktigt. Jag kan lägga lite länkar till de skärbrädor jag använder och så oljor som jag tycker är bra. I beskrivningen här under kan du kolla in. När det kommer till plastskärbrädor... Ja, då börjar folk få känslor helt plötsligt. Därför att du har garanterat sett video med hon som står och skrapar med en kniv på sin skärbräda och så får hon upp massa små plastbitar och så bara, åh, allt det här äter vi. Det är ju fruktansvärt. Ja, men alltså,
den här skärbrädan, den är ju 2 år gammal. Jag kanske har ställt någonting varmt här på sig. Den smält. Nej, den är inte 2 år. Den kanske är 1,5. Men den har ju lite små jack i sig och så här. Men jag menar, det är ju inte skitmycket plast man har fått i sig från den här. Det är ju ett som är säkert. Men visst, ja. Om du har en sliten skärbräda, plasten torkar ju. Alltså generellt så ska du ju byta en plastskärbräda efter 2 år. Men om den är sliten och den börjar få liksom så här små fnasgrejer och så här, och du skrapar med kniven, ja, då får du ju i dig plastbitar. Det betyder inte att det är farligt för kroppen. Det finns en EU-förordning som heter 10/2011 och som handlar om plast i kontakt med livsmedel, att det inte ska migrera farliga ämnen över till kroppen. Och allt som är gjort med plast när det kommer till förpackningar och skärbrädor och allt sånt, det måste liksom följa den förordningen. Och då kan man ju tycka så här, ja, men hur vet jag att de här har gjort det här? Men just när det kommer till den här globalskärbrädan, då är den tillverkad i Sverige. Och jag kontaktade dem och sa det, skulle inte jag kunna bara få ut liksom protokollen ifrån de tester som görs på den här? Och då funkar det nämligen så här, för att de ska få sälja den här och hävda att den här är livsmedelsgodkänd, då måste de ha skickat iväg den här till ett oberoende laboratorium där man gör massa tester för att se så att inte plasten migrerar farliga ämnen till kroppen. Och listan på ämnen de testar är enormt lång, men generellt så är det liksom... Det är så små mängder. Jag vet inte ens om det är liksom mätbara mängder. För det här betyder ju att det är under den här siffran som ni ser här. Och grejen är den att det är långt, långt under gränsvärdena. Alltså det är hysteriskt långt under gränsvärdena. Ibland kan jag tycka att folk reagerar på såna grejer för att de tycker att det känns fel. Och då måste det vara fel. Men jag har full respekt för att man tycker så här, men jag vill inte få i mig plast. Det betyder inte att det är... farligt att jag får in plast, det bara känns fel. Ja, det är väl ett argument så gott som något. Men försöker liksom inte säga så här att det här kommer förgifta kroppen, för det gör det inte. Hade det förgiftat kroppen, då hade man inte fått sälja det. Det är inte svårare än så. Men det här är också skälet till varför man ska köpa skärbrädor från leverantörer och producenter som man kan lita på. Jag skulle aldrig beställa en skärbräda från Kina där jag inte kan få ut någon form av liksom bevis för att de har tillverkat den här material som inte är farligt. Det är liksom... ja, det är grunden egentligen. Jag mejlade de svenska återförsäljarna och bad att få reda på vilken legering det är. För de påstår ju alla att det är liksom 100% premium titan av högsta kvalitet för din... Och jag får ju inga svar. Alltså noll. Ingen har svarat. Och när det kommer till de svenska återförsäljarna, vi ska komma tillbaka till och prata om hur man känner igen en oseriös återförsäljare på internet. Men grejen är ju den att nästan ingen av dem skriver ut vilket företag det är som står bakom. Om det är något företag som står bakom ens. Ingen har några kontaktuppgifter med någon adress eller telefonnummer, utan allt sköts via e-post. För din smidighet så hanterar vi alla ärenden via e-post. Man bara, oh, tjena, hejsan. Och vissa är lite så här snillrika som skriver sig att levereras från vårt lager i Sverige, men när det är slut där, då kan det skickas från vår partner utomlands, läs Kina. De skriver också ut att man själv ansvarar för eventuella importavgifter. Och det betyder att det kommer utifrån EU, hej Kina. Och ett av bolagen, det här är så grisigt va, du handlar av ett svenskt bolag, men ska du skicka tillbaka din produkt för att du är missnöjd med den eller den är defekt, då ska du skicka den till en adress i Kina. Och då är fraktavgiften som de menar 499 kronor och den får du stå för. Och det här kan man ju tycka är rövhattarnas rövhatt som har kommit på, men det är inte olagligt. Jag kan tycka att det är oskäligt och att det är helt åt helvete moraliskt, men det är inte olagligt för de upplyser om det i sina köpvillkor. Och bolaget Titanbrädan, eller de som står bakom Titanbrädan, de har just de här villkoren. Jag tycker att det är så ruttet. Och sen använder man en massa så här fula knep för att kunna sälja. Butiken Nordene, de hade en bild på en kock. Den bilden var hämtad från en så här gratis bildsida och så hade de bara bytt ut så att kocken nu håller i deras härliga skärbräda. Och där skriver de att den är rekommenderad då av en kock som de har namngivit. Jag hittar ingen kock med det namnet, så jag mejlade dem och bara, har ni någon kontaktuppgift till den här personen? För jag lyckas inte hitta honom. Och nu har de bytt bild. Vilken skräll. Det är som att det inte finns någon som helst moral. För de vet att det är ingen som kommer efter dem och ställer dem till svars för vad de håller på med. Jag blir så förbannad över det. Och alla bilder, de kommer ju från AliExpress och liknande. Ingen av dem har ens tagit egna produktbilder. Och tittar man på recensionerna från tidigare kunder, då är de också så här utformade. Det är liksom generiska namn, alla skriver väldigt välformulerat och flera adresserar såna här grejer som att säga, oj, den behöll verkligen knivarnas skärpa jättebra. Men vi ska inte vara så hårda, vi måste ju testa. Det här kanske är världens bästa produkt. Jag menar, 2 för 699 måste vara bra. Jag var lite osäker på leveranstiderna för de svenska återförsäljarna eftersom att de skickas ju från Kina. Och jag vet av erfarenhet när jag testar såna här dropshipping-sajter att det tar en jäkla tid att få grejerna. Så jag beställde den från Amazon. Där gick det snabbare. Och prislappen, den var bara 190 kronor. Och nu har den kommit. Woho! Och den känns... den är lätt som 17. Det är ju lovande. Ja. Då är det alltså en stansad plåtbit. Och det är lustigt nog, är det liksom samma design
som på de andra. Så den här är väl också designad i Sverige då, då? Nu ska vi dra av skyddsplasten på den här. Så vi får fram den här magnifika titanskärbrädan. Alltså den här plasten sitter ju på och är ett sånt mögel att få av. Jag blir tokig. Vad är det vi har fått för någonting här då? Jo, det är en tunn jädra plåtbit. Kolla, det är alltså en bit utstansad plåt som svenska återförsäljare helt utan skam säljer för 699 spänn. Men då får man ju två. Hur är det så himla bra att ha två stycken såna här? Till råga på allt så är kanterna fortfarande vassa. De är liksom inte avfasade någonting. Ja, jag ska hämta en kniv. Här har vi Globals 40-årsjubileumskniv, Kitsunen, min lilla älskling just nu. Om jag tar upp den här plasten nu, va, som följde med här, så gör vi så här. Då skär den här igenom som om det vore smör. Okay. Det här är ju som ett hån. För ska jag använda den här och skära grejer på? Om jag gör så här nu, jag tar inte i så hysteriskt mycket. Men det blir liksom inte ett märke i den här. Det är bra, då är den lättare att hålla hygienisk. Men vad är det som slits, tror ni? Jo, det är kniven förstås. Vad är poängen? Varför ska jag ens ha en sån här? Då kan väl bara använda min liksom plåtbänk inne i köket. Det här är något av det mest puckade som har kommit fram på senare år. Det här är också så här, kan folk inte tänka själva längre? Förstår man inte? Alltså det är som att köpa en sån här glasskärbräda och tro att du ska ha den för att skära saker på. Det är klart du inte ska. Det sliter ju på äggen också. Det använder man för att lägga upp saker på. En plåtskärbräda. Varför går du inte bara ut och gör liksom skär på stenläggningen eller någonting istället? Det lär ju vara mjukare. Kolla nu. Jag får liksom pressa igenom kniv. Ja, jag har förstört ägg. Jag har på riktigt förstört äggen. Överprisade titanskärbrädor från Kina som bara förstör din kniv. Vad gör vi med dem? De slänger vi i soptunnan. Har du tips på något annat sånt här helt vansinnigt som du har sett på, framförallt som säljs på nätet och som marknadsförs en massa löften? Skriv jättegärna en kommentar. Har du några frågor kring skärbrädor? Skriv också gärna en kommentar. Det här ska vi prata vidare om. Eller ja, vad finns det egentligen mer att säga? Använd trä, använd plast. Var rädd om din kniv. Tack för att du har kollat. Ha det gott!